Hjärtligt välkomna till Nissan City Weather Report. Hasse Brontén heter jag, vädermannen, och säger hej till Niklas som har gjort mitt jobb, vilket gör mig väldigt, väldigt glad. Du har ju skrivit liksom en väderleksrapport kan man säga för Stockholm. Hur var den löd nu? Kan man få in datorn här nu? Kommer min trevliga assistent här? Ja. Har min assistent här på jobbet? Tackar så mycket. Tackar, tackar. Så här skriver du då. Skitväder kommer in från sydost. Bra Niklas, du är tydlig. Det kommer in skitväder. Det är jättebra. Sydost kan vara bra om man vet att man står i sydost och man inte får rätt i ansiktet. Så vet man hur man ska vända sig. Det är väldigt bra information. Och till helgen blir dunder och brak i Stockholmsområdet. Jag vet inte riktigt vad du menar med dunder och brak. Det kan vara någonting som dundrar och brakar. Eller så är det någonting annat som du menar. Men sen kommer det lite fel här. Det gör ingenting. Det här är kanske första gången du gör det här. Stay inside folks. Nej. Det här är ju fantastiskt väder. Här ska vi vara ute, åka pulka, skidor eller köra bil eller vad som helst. Det blir jätteroligt. Så tack för hjälpen Niklas. Ett fel, det rättar du till nästa gång. Ingen är perfekt. Tack.